Hey. Pero hasta con una computadora. Jag är ute och filmar lite så här. Med kameran här. Ja. Vad tror du om dagen? Va? Vad tror du om dagen? Om vadå? Om dagen idag. Ingen. Det blir ingen dag bra idag. Ja, det har man lovat i alla fall att om jag skulle hålla så här vindskedet i förmiddag. Men sen eftermiddag skulle jag kalla... Att det kommer regnspyr här. Ja. Ja, det är inte lätt alltså. Jag brukar ta en vända i parken här på morgonen sådär. Ja. Rensa tankarna lite. Jag hade en vän här, men han som brukade vara i området här, men han blev intagen på psyket nu, så att det vart inget bra för honom. Det vart inget bra. Så att och jag själv, jag vet inte själv inte hur jag mår så där. Jag var ute med kameran och filmade lite, men jag ska väl vidare då. Ja. Men jag tänkte, jag är så snäll så att jag har 3 kronor här om du vill ha. Nej. Jo. Jag behövs inte. Är det sant eller? Jo, det är sant. Ja. Men jag gör så att jag lägger ut dem här så... Nej, du behövs inte. Så kan någon annan ta dem för att... Ja. Det är väl bra det där? Ja, det är bra idé. Men vi säger så då. Mm. Hej. Hej.